Skogsfredag. En podcast från Skogsforum. Tjena Fredrik. Tjena Torbjörn. Fredag igen. Fredag igen. Äntligen fredag. Ja, poddags igen. Ja, precis. En vecka har gått och de går fort, ja, veckorna. De går väldigt fort, gör de. Ja, om jag räknar rätt så är det podd nummer 8 nu, va, för oss. Ja, det kanske. Mm. Riktigt, ja, kul. Då fick vi en tidsmätare där också. Ja, absolut. Ja. Ja, det är skönt att vara ute i skogen. Jag är inte så ofta här, men här är ju min närskog i nära Jönköping. Jag sitter och smaskar på lite harsyra. Hoppas inte blommorna är giftiga, för jag åkte med några sådana också. Ja. Annars ska det vara nyttigt. Det märker vi om det blir tyst. Ja, precis. Ja, nej, men det har varit en bra vecka. Ja, det har varit. Det har gått lite videostecken kanske, men du var ju ute i, ja, när var det? Tisdags, måndags? Ja, jag var ute i måndags, ja, lokalt och kolla på mekaniserad sådd. Ja, det är ju intressant. Lite. Ja, det var lite intressant. Det är lite dolt. Jag visste inte så jättemycket om det faktiskt. Vet väl lite mer nu. Jag gjorde, ja, en liten video om det och skrev lite om det på Skogsforum. Nej, men det är ju jätteintressant. Det är ju ett billigt alternativ. Och du skapar ju förhoppningsvis i alla fall då en hiskelig massa tallstam. För det är ju tall du främst sår, tror jag. Ja, om inte annat så blir det väl ännu mer älgmat, så att man avlastar lite på det man vill ha kvar kanske. Ja, det var ju så han Stefan sa, som var markägaren som gjorde sådden, att han hoppas väl kanske på att få upp till 10 000 plantor. Och kanske blir det 3 000 per hektar kvar obetat efter några år, när det når betesfri höjd. Ja, men det där har du i närheten, så du kan följa det lite framöver då och se hur det utvecklas, om det gror framåt försommaren här nu då. Ja, det var krypavstånd. Det var, ja. Så det var väldigt nära. Så det har vi ju redan pratat om, att det ska vi följa upp allt eftersom. Så det tar vi väl från första lilla frösprickning till timmerskog. Nej, det är okay. Det är avsnitt 9745. Ja. Slutavverkning i sådden. Ja. Ja. Nej, men det är ju rationellt och fint. Jag menar, du markbred ju så samtidigt. Det är ganska smart egentligen ju. Ja, det blir ju gjort. Ja, det blir gjort. Och sen så kan du kombinera det. Det är ju inget som hindrar att du planterar gran om du vill det också. Du behöver inte plantera så mycket. Nej, men jag tror gran är nog lite värre faktiskt. Nej, men jag menar alltså i kombination med sådden. Om man sår när man markbreder, så har man det gjort. Och vill man sen plantera lite gran, så kan man, ja, göra det också. Ja, absolut. Men då behöver man kanske inte sätta 2 500. Då kan man sätta 1 000 granar på hektar och så har man tall till hjälpen. Ja. Om det är mark som lämpar sig för blandskog. Och sån mark finns det ju mycket. Ja. Det var lite kul att prata med Lars-Erik som är vår motorsågstestare ihop med hans anställda Henrik. Ja. Pratade lite om att jag har varit ute och tittat på sådd, och det var lite kul, för svaret från dem blev då just det här med, går det att så gran? Ja, det gör det väl, men det görs inte så stor omfattning, så det är nog en jävla tur, sa han. och det slog mig, vad tänkte han på nu då? Men det är ju att röjningen. Ja, det är ju där du har det största problemet. Tallröjning kan du ju, det fixar du ju ganska lätt, men 8 000 granplant i en första röjning, det är ingen lek. Nej, det är inget roligt. Och sen är det ju också skillnad med, om man röjer tall så är det ganska lätt. Det röjer man en gång, men röjer man gran och inte tar det under nedersta kvisten, så ger ju inte den upp direkt, utan den fortsätter att växa som ingenting har hänt. Så. Ja. Ja, det gav en liten bra input som inte jag hade tänkt på i alla fall. Det är nog ett högst rejält dilemma. Annars så hör man ju ibland folk säga att med sådd, ja, men det blir så mycket röjning, du får röja gärda. Men jag tänker att är man skogsägare och har problemet att man har för mycket tall på marken, så är det nog många som gärna lägger en lite extra tid på röjning för att lösa det problemet, snarare än tvärsom. Ett angenämt problem, tror jag faktiskt. Ja, det tror jag också. Så att du har ju valmöjligheterna i röjningen ofta sen också då. Du kan ju få upp ett otroligt fint bestånd. Och det var ju förädlade planter också, så det kommer ju växa troligtvis väldigt bra. Ja, det lär man ju se om man ser skillnad. Nej, men jag skulle vilja säga att det här med röjningsproblem i samband med tallsådd är ett icke-problem. Ja, det håller jag med om.
Ja. Det tror jag också. Så mer sådd åt folket. Mer sådd åt folket, ja. Ja. Kan man ju tolka olika. Men nej, men det här med video är ju, vi har gjort mycket, det är mycket video på gång. Jag la upp en igår ifrån, vi hade ju en livesänd maskindemonstration i Värnamo hos Lantmännen, och den la vi upp själva livesändningen. Så den har ju dratt väldigt mycket trafik på vår YouTube-kanal där vi publicerar allt videomaterial då. Men nu har vi klippt ihop lite mer och organiserat för fyra olika traktor- och vagnsekipage som vi får rätt mycket information om, och Pelle som var med att testa kran lite grann, och vi testar att lägga ut kran och se hur någon vagn står still med fullt utlägg och sådär. Så den kan rekommenderas, men det är mycket film på gång. Du har grejer på gång på sågarna här vet jag, och jag har varit ute och tittat på flera bandsågsvideor på gång, och det är väl ett, har vi pratat om förut, men det är ett fortsatt intressant område. Ja, absolut. Visst är det så. Det var som vi sa förra på, jag tror att det myllrar lite i myllan om det här med sågar. Ja, det gör det. Sågverk, alltså bandsågverk. Sågverk, ja. Och det är ju, jag tycker det är ju häftigt faktiskt. Sen så är det ju så, jag var ju ute och filmade motorsågar. Jag kör sluttampen nu, så det kommer ju på både 400 och på Light 04 nu. Men jag var ute och filmade Lars-Erik och gänget när de testade 400. Ja. Och då, det blir nog ganska bra. Det kommer bli jättespännande just med både svärd och den nya sågen och alltihop. Det är riktigt häftigt. Ja, men det avslöjar vi inte mer om nu. Nej, det behöver vi inte ta. Nej. Men det som var kul, det var ju när jag var och filmade dem. För då var de ju på och högg runt en gammal gård i Värmland. Och där stod det ju väldigt mycket ädellöv. Det var ju ek och ask och alm och hela konkarongen. Och det skulle ju huggas ur nu, för det hade ju liksom stått och... Det var ju gammal skog, om man säger, va? Eller gamla träd. Mm. Så när man går förbi den vältan då, det var ju kanske... Jag vet inte vad de fick ihop. Det är så pass tungt, så säkert 2 timmerbilslasser med prima ek, alm och ja, rotstock, kvistfri. Ja, och den virkesvältan skulle till... Ja, jag sa det till Lars-Erik att det var lite kul, för jag sa det att här har ni nog Värmlands mest värdefulla virkesvälta just nu. Mm. Nej, det tror jag inte, sa han. Det ska ju flisas och gå till hedenpannan alltihop. Okej. Så det är faktiskt rent ut sagt, så är det rent tragiskt faktiskt, tycker jag. Skatten i bränslevedstraven. Ja. Typ knappt 200 kronor fubben eller någonting. Ja. Flisa upp det. Och det som är så tråkigt är ju att går man till en flisentreprenör med det här, så blir ju de bara förbannade. För det går ju så tungt i huggen. Ja. Och varför går det tungt? Och det är ju för att det är ju... Det är massivt virke. Ja, det är ju prima. Tungt virke. Så jag blev smittad lite av... Du har ju någonting på gång med att du har varit och kollat på en vidareförädlande skogsägare också, och berätta lite för mig. Det kommer väl på Skogsforum också? Ja, det kommer snart, och det är lite grann på samma anda. Och när man ser liksom förädlingsvärdena som finns i de här grova klumparna som ingen vill ha, ingen har velat ha. Alltså det är så fantastiskt virke när man sågar upp de här grova stockarna av ek och vad det nu är för någonting som dyker upp i. Ofta är det ju sånt här som har varit runt gårdar och allier och sånt. Det är väl inte världens roligast att såga, men virkesvärdet som finns i det här när det blir lite förädlat, det är ju helt magiskt. Så. Ja, och visst är det så. Vi tittar på stockar där som han sa att slutprodukterna när han har förädlat det här, så är det 100 000 kronor per stock. Ja. Då var de i och för sig över en meter, men ändå, alltså, och det där hamnar i bränsletravarna idag, det är ju tragiskt, djupt tragiskt är det då. Ja, det är det faktiskt. Ja. Och det är ju, ja, jag vet inte, det är lite svårt också, för det är svårt att diskutera det. Vi har ju haft igång väldiga diskussioner, vi har ju en medlem som heter Ulf Ett på Skogsforum som håller på med sån här sågning och är ju ganska framåt med vad det gäller det han kallar skitskogsbruket som vi bedriver.
Ja, ja, han går lite hårt fram och retar väl upp en och annan över sin formuleringskonst kanske mer än. Ja, ja, men det, så är det väl. Och det, ja, det är ju som det är. Men en sak så kan man ju, får man ju faktiskt hålla med honom. Och det är ju just det här med hur i hela friden kan vi flisa sån prima timmer. Ja. Det är ju helt, det är smått sjukt alltså. Ja. Ja, jag håller med, och det finns mycket värden, mycket dolda värden. Problemet är att de passar ju inte in i vårat relativt storskaliga förädlingsskogsbruk. Och jag tänkte på det när jag gick upp i skogen här, så att det här är ju en, nu är inte det här en produktionsskog, men här står ju gran som är ju makalöst fin och grov. Och det är ju också ett problem att så fort granen blir för grov så kan man inte sälja den, för den är inte värd någonting. Då kan man inte, jag vet inte, det grövsta är väl plywoodindustrier som tar det, för att tala om upp till 80 eller? Ja, någonting sånt. Men blir det grövre så har det inget värde. Men kommer du ner på kontinenten så är ju grövre desto bättre. Ja. Budskapet är, va? Jo, och det har blivit lite omvända värden på något vis. Ja, och det beror inte på att virket är sämre här, utan det beror på att det finns ingen sågverk som klarar av att dela upp det. För alla sådana sågverk, eller det finns inte sådana sågverk helt enkelt. Nej. Nej, det är absolut. Jag kan dra en grej där när jag från min skördartid. Det gjorde vi ett specialprojekt ihop med länsstyrelsen, så jag skulle hugga gran ur ett naturreservat för att gynna någon fågel. Och då, det blev ju något lass med timmer, för det var ju rätt fin senvuxen gran som har stått väldigt, väldigt, väldigt länge. Och då kom ju virkesköparen sen och så tittade vi på. Man såg ju knappt årsringarna på granen i vältan. Så han sa liksom det, helsike vilket fint virke. Och så stod vi och pratade om det lite, och så sa han att det tragiska är ju att sågverkena idag, de spyr ju åt det här, för det sänker produktionen. Ja. Och då är det lite omvända världen, kan jag tycka. Ja, nej, men och det är väl lite grann att man har gått efter kostnadseffektivisering mer än värdeoptimering när det gäller det. Varuproduktion i Sverige idag. Men, och det kan vi diskutera länge. Men det finns ju galningar som planterar ny lövskog. Snart. Finns det? Ja. Ja, nej, det blir ju verkstad nu för oss ju. Ja, det här ska bli kul. Ja, stängslet ligger färdigt här för uppsättning. Så ja, vi kör väl nästa vecka, va? Ja, det gör vi. Jag kommer upp och så får vi ta några dagar i våra anledning till svett och sätta stängsel där. Det fixar vi oss snabbt, tror inte det? Jo, det tror jag. Det är väl en lagom till lunch. Ja, och plantorna är beställda. Ja, just det. Det är också. Många sorter blir det. Ja. Superkul är ju det. Ja. Så vi har en markägare här också som är ganska exalterad också, tror jag. Min far. Ja. Så han är med på tåget. Han har slet ont med att få ut det här kanthuggningsvirket som jag har kört nu för att få in lite mer ljus. Ja, precis. Han får hålla efter sorken sen då. Ja, det är ju också, det är ju väldigt kul faktiskt. Det fick vi ju... Du fick något tips där, va? Ja, det var ganska kul faktiskt. Vi har två stora problem med att hålla på med sån här, få igång ett ädellövsprojekt. Det är ju torka och det är sork. Där har du två stora... Tork och sork. Det är inte bra alls. Nej. Torken är ju inte så mycket man kan göra åt, men sorken kunde man göra åt. Ganska mycket. Så där har vi lite... Där fanns det ganska många idéer. Hade du nära till hängnet så skulle du vara inne och gå i det ofta. Okay. Det var ett tips. För sorken hör det, och jag vet inte om den känner igen att det är människor kanske hör eller ser, eller jag vet inte. Störningskänslig. Ja, störningskänslig var den. Men sen så var det ju det mest häftiga tipset. Det var ju att fånga en räv och släppa in. Okej. Vad säger djurskyddsorganisationen om det, tror du? Ja, jag vet inte. Men finns det sork där så trivs ju den. Ja, tills han gräver sig ut. Ja, men när sorken slut så gräver han sig ut. Om inte man har släppt ut den då. Det är riktigt häftigt. Så det är ju en häftig grej i grejen. Och dagligen gå och kolla på en räv som hoppar efter sork. Men vi tänkte att vi ska sätta upp... Ja, det blir nog ingen räv. Nej, det blir ingen räv. En fake räv. Vi sätter upp en gamgalje där. Vi sätter upp några stolpar.
Ja. Med en pinne på så kan ormvråken eller någon uggla sitta där och span på läget, för de är ganska effektiva sorkjägare. Ja. Men jag hörde på radion för inte så länge sedan att det är ganska dåligt gnagarår i år, så att det var problem för de här fåglarna som lever på gnagare, ugglor och annat. Det framkom inte varför, men det är väl så med gnagarna, att smågnagarna går rätt mycket upp och ner i populationen. I år var det tydligen dåligt, så kanske bra timing. Ja, det kan det vara då. Ja. Absolut. Så det, nej, men det får vi väl se helt enkelt. Men det är ju, generellt sett så var det ju så att det är ju ett ganska vanskligt projekt egentligen. Om man ska lyssna på de här experterna på Skogsstyrelsen, så är det ju inte bara liksom att kasta i plant och så sen sätta sig med en kopp kaffe och se det växa. Nej. Utan du har ganska så mycket död avgång i planteringen, tyvärr då. Och det gäller väl allt från markbehandlingen. Vi slarvar väl lite med det också, vi plöjer det nu på våren. De proffsna säger att det ska Roundup behandlas på hösten för att få bort kvickrot och sånt där. Och sen så plöjer man på våren. Eller sätter direkt. Ja. Men vi får se, det är ju ett experiment som sagt för vår del. För att dels se hur det funkar rent administrativt med vilka lagar och bidrag och annat som finns. Och sen praktiskt. Och kostnadsmässigt också för den delen. Vi ska väl hålla koll på vilka pengar som går åt till det här och tid. Det är ju intressant. Det är nog tufft att få någon bra lönsamhetskalkyl på det, på sikt, men med tanke på omloppstiden. Men vem vill inte ha en fin lövskog att titta på? Nej, men då ser det ju som det är ett projekt. Jag menar, vi har möjligheten och då är det ju fruktansvärt stimulerande som ett försök. Ja. Ja, det är jättespännande. Det ska bli kul. Så det kommer att bli mer på det här temat, helt klart. Va? Och som sagt, nästa vecka så vet vi mer om hur det är att sätta stängsel förhoppningsvis. Ja, då kommer en stängselpodd. Ja, stängselpodden. Men annars så... veckan som gick här förra veckan, alltså vi tittade lite på statistiken på Skogsforum. Det har ju varit, det var våran häftigaste vecka någonsin i trafik. Det var väl våran peak för i år, antar jag. Som kom ju väldigt sent mot vad det brukar göra. Ja, det är udda tider. Det är väl de här coronatiderna. Men ja. Vi hade ju i princip 100 000 unika besökare på en vecka. Ja, det har vi aldrig varit i närheten av förut. Nej, gud nej. Gud nej. Men det är ju flera sajter som rapporterar väldigt mycket ökad trafik, så folk överlag surfar nog väldigt mycket. Ja, jo, men det digitala går framåt. Ja, har lite mer tid just nu och vill ha mer info och då finns det ju där. Ja, och då kör man digitalt, och det märks ju på det som inte går lika bra, det är ju papperstidningar. Ja, nej, men den trenden har ju varit vikande i 20 år snart, va? Ja, det påverkar ju tidningspappersbrukens marknad, har vi ju sett på kvartalsrapporterna nu, men det påverkar ju mediebolagens lönsamhet också, för annonspengarna har kommit väldigt mycket från papper. Ja. Så är långt. Och lite från staten. Ja, i mediestöd, ja. Ja, du tittar på det, sa du i... Nej, det var ju, jag såg av en slump nu på morgonen att de ska gå ut med ytterligare mediestöd på 500 miljoner till allmänna medier som har det tufft nu när de inte får in annonspengar. Ja. Och då var det väl så att det var väl på årsbasis nu, så kommer 2020, så kommer väl skattemedel att finansiera allmänna medier, eller ja, medier i stort som har tidningar, 1,5 miljard tror jag det var. I pressstöd. Ja, typ i pressstöd. Det är rätt mycket. Ja, det är rätt mycket. Och någonting som slog mig där, det är ju att det är mycket de här medierna nu som har haft tidningar men som går digitalt. Ja. Och någonting som jag faktiskt är lite frågande till, det är hur de med så mycket stöd och så lägger de allt bakom betalvägg. Det känns ju lite fel, tycker jag. Ja. Du speciellt tänker lite... i coronatider. Ja. Ja. Lite störande. Men, kan det vara. Men så är det inte på Skogsforum. Nej, men vi pratar ju i egen sak där i och för sig. Så, så det blir lite fel. Men... Det kan vara intressant att veta lite hur saker och ting hänger ihop också. Ja, nej, men så är det. Vi har inga betalväggar och så. Utan det är ju... Absolut.
Men, och vi fortsätter ju utvecklingen. Det är lite kul. Jag gjorde en barkborrkarta den här veckan. Ja. En interaktiv. En heatmap, ja. Jag tänkte det kunde vara lite kul. Det fanns ju, Skogsstyrelsen hade ju ingen, de sitter ju på datan, men de hade bara liksom att du kunde klicka in dig på de här olika fångstfällorna och läsa, se hur många barkborrar de fångar varje vecka. Ja. Men jag tog den datan och la upp den på en interaktiv karta så den blir rödare och rödare på, i områden som ju mer och mer de hittar barkborre. Ja. Så det kan vara ett ganska bra sätt, tror jag, att gå in och titta på om det är dags och börja ta tag i och gå ut i skogen. Kom, ja. Ja, den riskerar väl att bli lite rödare nu då när värmen kommer tillbaka här igen. Nu har det varit, faktiskt varit en ganska svag period. Ja. Överlag. Ja. Här nere i alla fall börjar det på bli lite varmare igen. Inte så hög sommarvärme är det inte, men det är vår ordentligt i alla fall och grönt blir det. Ja. Så det väcker väl liv i barkborrarna. Tyvärr, så det är ju någonting, det kommer vi ju inte undan. Utan värmen kommer ju och då kommer ju barkborrarna. Ja. Och de kommer bli ett problem i år, tror jag. Tyvärr. Ja, det är ju en annorlunda virkesmarknad kanske också i och med att det är, ja, det är ingen som vet riktigt vart det här tar vägen. Du såg ju, det kom ju lagerstatistik för virkeslagren. Mm. Gjorde det nu i veckan, va? Ja, det gjorde det. Skogsstyrelsen. Ja. Även det. Och det ökar ju rätt mycket och det är framförallt massaved i norra Sverige som ökar mest i lager. Ja. Ja. Och har gjort över en tid egentligen, och vi funderar väl lite grann vad det där beror på, men... Ja, jag tror ju att de har inte fått full fart på Östrand. Nej. Det tror jag. Att det går inte åt riktigt den mängden som man har planerat för än. Nej, jag tyckte det syns i de ekonomiska rapporterna också att jag tror inte att de har full fräs i det monsterbruket där uppe än. Nej. De kanske trodde det och har köpt på sig. Så de, för det är ju så att den massaveden som de stora lagren är idag, det är ju på terminal. Ja. I skogen finns inget och på industrin finns inget, utan de har lagrat det på terminal. Ja. Ja. Och i södra Sverige är inte riktigt lika illa. Det finns väl lite massavedslager här också, men timmer var inte någon lagerökning egentligen. Nej, det kommer jag faktiskt inte ihåg riktigt. Det verkar vara rätt så okej balans. Ingen stor förändring, tror jag inte det var på timmersidan. Nej. Man får ju jämföra med samma kvartal ett år tillbaka, för kvartalerna skiljer sig ju åt lite grann i lagersaldomässigt också. Ja, absolut. Nej, men det är ju bara att se lite sanningen i vitögat att vi på grund av corona så kommer vi gå in i en lägre tillväxtperiod. Det är ju helt klart. Ja, allt annat vore ohyggligt konstigt. Ja, ja, det syns ju redan nu med BNP-dipp och annat som är kraftfulla. Och det kommer ju påverka virkespriserna också, det tror jag ju. Ja, och där är ju barkborrevirket som ju kommer garanterat sen nu när det börjar påsvärma sig. För att det är inte så att barkborrarna försvann bara för att det blir corona eller sämre virkesmarknad, utan de finns ju kvar då. Mm. Det har varit ett annat fokus. Det har inte varit mycket snack om barkborrar på ett tag, men folk har varit tröttna och man har något annat att prata om. Men tro mig att det kommer tillbaka. Ja, de finns där. Ja. Jag är säker på. Det gör de. Ja, vi får se. Men vi får försöka att hålla humöret uppe. Ja, men det får vi göra. Och köra på. Men en väldigt bra tips till alla med skog, det är ju, trots att det kanske inte är rött på kartan, om man går in och tittar där på Skogsforum, så ut i skogen och kolla ändå för bövelen alltså. Och ha koll nu på, arbeta upp då om man har liksom riskområden. Ja, vindfärden framförallt också. Ja, ut dem. Det är ju faktiskt väldigt, väldigt viktigt. Ja. Och har man trä som dog i, som står liksom och tappar barken, så kan man skita i dem, för att de påverkar inte bark på det. Populationen överhuvudtaget, för de är redan förbi. Ja, låt dem stå. Ja. De är ofarliga. Ja. Men det är nog ett väldigt bra tips. Men det är ju lite vargen kommer varning på det där också, för det är ju, folk tröttnar ju lite på det där, men det är faktiskt värt att trycka på det, att ut i skogen och titta. Ja. Håll koll. För annars så kan det bli katastrof. Så här år kan man ju se borrmjöl på rothalsarna och nedre delen av träden. Att det blir brunt borrmjöl när de går in och borrar sig in. Ja.
Då ska man ju titta där man har haft angrepp förut runt där, så är det viktigt att kolla då. Ja, absolut. Och ja, just det. Det är en helt annan. Det slog mig nu. Det hade jag tänkt gjort en tråd på. Det har vi missat. Vi var i USA i fjol. Ja. Och då pratade vi med diverse skogsfolk där. Och då var det ju en av de här lärda skogsgubbarna som... De hade ju gran även i USA. Ja. Men han sa ju det, jag vet inte om du kommer ihåg det, men han sa det att man kan ju se på en gran hur den mår. För har den grenar som viker under 90 grader, alltså i horisontalplan, att de börjar luta neråt och inte hänger med i horisontalplan, då mår inte granen bra. Okej, okay. Ja, det kommer inte jag ihåg. Alltså, jag kommer inte ihåg det. Nej. Då var ju han... Carb, ja. Bara. Carbonetti. Carbonetti. Så det var ju klockrent. Han sa ju liksom det, så fort vi ser på en gran att den börjar sloka med grenarna, så då är det någonting som är fel. Okay. Jag vet inte om det stämmer. Jag har ingen aning. Kolla. Men ganska intressant. Det är diskussionsvärt. Ja, absolut. Det kanske beror på det för granar. Det är ju, de hade ju mycket... Ja, de hade ju rödgran där också. Inte samma som vi har, men ganska lik. Ja. Abies rubra, eller vad heter den? Ja, den heter väl rödgran. Mm. Men ja, det måste du kolla. Ja, det slog mig nu. Det kan vara bra när man även går runt och kollar efter barkborreskador, så kan man ju hålla koll på och rapportera sen hur grenarna sår på sina granar. Ja. Så har vi nog kan vi nog göra en avhandling om det också sen. Det kan man göra, att det räcker att skaffa sig en vinkelhake, så kan man direkt se om man behöver ut med hugga ner skogen eller inte. Ja, virkesköparnas nya hjälpmedel, vinkelhaken. Ja, jag öppnar Pandoras box, virkesköparna. Ja, ja. Det är bäst vi rundar av så inte det spårar ur det här då. Ja, vad är vi uppe i? Ja, vi är snart uppe i våra halvtimme här nu. Ja, nej, men då får det bli bra. Ja. Men vi hörs nästa vecka. Ja, absolut. Varje fredag. Absolut, det gör vi. Så får du ha en bra helg, Fredrik, och alla ni andra som lyssnar. Ja, ha en god helg så hörs vi. Ha det så bra. Ja, hej. Hej då.